Ja, det är en fin vårdag. Här är februari 15, 2008. Och det är jättehalkigt. Och ja, jag hamnar på den halkigaste platsen i hela skogen. Jag vet inte vad jag skulle hit och göra. Men ja, jag blev lite nostalgisk då, för jag ska vrida på kameran. Där började jag skolan för 47 år sedan. För 47 år sedan, jag känner mig som en gammal stubbe liksom. Men det är häftigt alltså. Det, och det ser sig precis likadant ut. Och här var jag ute och busa i STABBYSKOGEN då. Och det, ja, det är jättehäftigt, men det är jättehårt. Och solen skiner emellanåt, så jag får ju njuta av det. Och så såg jag en sån där, en raglös och en propudd heter det. Så där satt jag min lunch just nu. Och ja, så att jag ska friskvårda lite mer. Det här var ju helt perfekt där. Jag ska, sen ska jag på möte efter det här och sen så ska jag gå en sväng till, tänkte jag, hemma då. Men det här var jättekul, för man får uppleva gamla minnen då. Och jag känner ju hur jag saknar det där liksom, eller det här, varenda gång jag kommer hit. Och det är kul att jag jobbar liksom nästan här och jag kan komma hit lite när som helst.